Vart ska vi? Tigerjakt. Jaha. Tigerjakt. Ja, han är inte vaken. Han är ju så viddad där. Ska du äta den? Ja, oh, shit. Just det, den ligger i påsen. Vänta, fan är kolen? Visar någon något här. Voilà. Spring! Shit! Alltså, det är riktigt fysig, alltså. Det är ljummen. Jag ser det helt fackat. Ska jag ge den direkt eller ska jag gömma den? Ska jag ge den direkt eller ska jag? Jag har skjutit innan inbrottsljud. Jag går öppna. Tror du? Det brinner. Jag hade inte öppnat så här tidigt. Det är någon som ja. Ja, vi har gått fel. Vi har paket i den här. Ja. Psykosis. Ja, man hade lite damm. Jag tror att det gick. Får ni kongress? Ja, men gud. Ja, men jag ringer. Hallå. Ja. Är du vaken? Stick för fan. Ja, kom ut nu. Öppna. Vad lackar ni? Stick för fan. Jag vet att vi är fulla eller något. Jag vet inte. Jag lackar nu. Nej, nej, nej. Stick för fan. Vilket mer det. Skitlack, men jag packar upp hela överraskningen. Skit här. Vad kan jag göra? Nej, imorgon. Ja, men det är... Kom upp. Alltså, vi har planerat där. Alltså, vi är inte fulla eller något. Vi ska dra, bara. Du ska med. Jag fan skämtar. Du tror att vi är fulla, typ? Ja, nu är det. Jag vill leva. Fattar inte, alltså. Jag bara hade vippet. Jag bara, festen eller något. Men Johnny är morgonmänniska, han är en simpel man. Det här kommer gå fort. Han kommer vara lite lätt, alltså. Jag må leva. Aj, jävlar, alltså. Det här värmer i maggen, alltså. Ja. Klock så vill jag. Där. Någon kommer vi säga till snart. Det är Volvo. Införskaffat oss. Det heter Gullfish. Gullfish. Det är alltid bra. Ja. Snyggt. Gullfen är på. Gullfen. Dopa Sapor. Garbo. Pupo restaurang. Ja, ni gäst med oss. Hej, hej. Nicke Lauda. Alla med fyra cyklar. Och sen har vi en lite speciell gäst. Vad ska Jona göra idag då? Jona. Jag vet inte, vi testar en trea nu då. Ja. Men. Trea, absolut. Ja. Det är bara liksom gå ihop. Vad ska Fille göra då? Moa. Kork eller något, du vet. Ja. Det är du uppe. Ja. Ja, du har ju växt upp där. Vad ska jag göra? Ja, men det är inget konstigt.
Ska vi testa det här på verkligen? Ja. Ah! Ja. Ja, jag kör. Alltså det är som en vattenpöl där nere. Vänta lite. Jävla soja det här alltså. Oh! Nej, det här går inte. Här kan vi inte åka. Inte en chans. Det är så skit där alltså. Voila, voila. Ciao. Ma che racchetto? Helvete! Åh! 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 Åh, jag fastnade rejält! Det här var mycket stenare va? Nu repar jag skidorna. Ja. Och det är fan dit! Fan vad långt vi åkte! Vi skulle åka ner där vi var! Det här är dominans alltså, det är... Nu är jag vanlig. Jag ser tekniken. Nu är jag vanlig. Ja. You know you make me wanna shout, look my hand, jump around. Men inte seriöst, alltså bäst är ju att ta en huttare, eller? Ja, vi tar en huttare, så får vi se hur det reagerar. Är det bön? Ja, en jägare. Här är vår hemmabar. Här. Är du? Snittan till mig. Nej, inte grabbarna här. Det går så här. Nu kommer du upp. Kolla hur blöd majs det är. Kolla, kolla. Det är så här vatten, det är liksom en grupp. Det går inte att ta sig upp eller? Man bara ligger där. Ligger där och krälar. Jag får inte av mig skidorna ovanför mig. Nej. Måste göra något att trycka emot liksom. Kille, kolla bakom dig.
Det är Jedi. Är det någon som är bra eller? Jag säger alltså jag är fan. Ja. Jag kan nog hålla mig till Monke på grillen. Ja ja. Ja ja. Vi kör det. En bild utanför också. Ta en bild med guldfisken. Yeah! Guldfisken och filongkallen. Ja. Det är legit. Och pjäxor. Okej boys, sista. Nu är det fan räser. Vi kör. Vi rejs. Voila! Gjorde vi ju inte. Ja men du sa bara, nej jag kör lugnt. Sista, nu är det fan räser. Försten ner. Hallå. Race. Ja då säger vi tack för idag då, eller? Ja. Muchas gracias. Por favor. Jag tar två grillade tvärgar. Två grillade? Ja, korv. Dubbelslangen alltså. John Slangen Hedlund alltså. Oj. Så ja. Det är slangen. Kan du byta namn till John Slangen? John Slangen är fel. Svarar att jag vill bli medvetslös. Jag vill se dubbel. Kausa så mycket att vi blir bannade från klubben. Halsa hela flaskan som en alkis i trubbel. De frågar Loa, mår du bra? Jag svarar att jag vill bli 50-50 blandat i mitt.